Hej och välkommen till Ballerkök. Ikväll ska jag göra plommon i Madeira. Jag har rensat mina plommon, delat, tagit ur kärna och nu lägger jag dem i ett glasburke. Nu har jag fyllt på min glasburke. Här i det mått har jag 1 deciliter vatten, 2 deciliter Madeira och 4 deciliter socker. Så jag börjar med socker. 1, 2, 3. Fråga mig inte varför jag höll där. Dumma jag. Nu ska jag panna. Jag gillar att jobba. Det märks, va? Så onödigt. Jaja. Så nu vänder vi till panna. Så. Och sen 2 deciliter Madeira. Det får jag använda här så att få bort socker. När man är smart. 1, 2 deciliter. Man briller bara på doft och sen är det bara en tysta, inte ens en lilla där. Så. Men alltså, man känner sig rik. Kommer på semester, plocka massor med plommon och sen åka hem och marmelad och plommon i Madeira. Det är inte varje år. Så. Och ska ta vaniljstång i också. Det ska delas. Dela typ hälften då. Och ta bort. Jag ska leta efter en kärnbränna först. Var finns de någonstans? Nej, inte här, inte där. Inte där. Inte där. Där var det där. Där finns kärnbränd. Så. Och sen då dela här. Ungefär. Så. Och så vänder jag kniv. Jag skulle ha haft större kniv, känner jag. Nej, detta funkar inte. Jag måste hämta något annat. Här finns en som är mycket bättre, känner jag. Så. Och så bara skrapa ur. Alltså den jäklas med mig då. Hallå. Jag har semester. Samarbeta här. Så där ja. Så lägger vi i lager. I lager. Inte lager. Och när den har kokat så ska jag i min burk. Så där ja. Nu är det bara att koka. Så, nu har laget kokat. Så häller jag på. Den kanske är gott på vinter att äta. Visst det. När är det kallt. Och så tänker man på sommar. Och den ska täcka hela alla plommon här.
Så. Mer går inte. Så ska man stänga. Och skulle man vända burken upp och ner. Så tills den kallnar. Voilà. Plommon i. Madeira. Inte på i.